Public service är en typ av text, radio och tv-innehåll som ska vara allmänt tillgänglig och som antas vara av allmänt intresse. Public service är inte statligt ägt media. Så var det inte i Sverige heller fram till nyligen. Public service är inte tvångsfinansierad media. Så är det inte helt i Sverige, och det normala runt om i världen är att public service-bolag är reklamfinansierade. Man kan inte heller säga att sånt som inte är public service är reklamfinansierat. Så ser det inte ut i Sverige idag. Idag har vi Utbildningsradion, Sveriges Television, Sveriges Radio och TV4. De tre förstnämnda finansieras av en obligatorisk avgift som dras på skatten, och TV4 är reklamfinansierad. TV4 skulle från början vara ett privatägt public service med samma räckvidd som SVT, men är idag ett statligt bolag som ägs via Telia. Nej, staten reglerar hårt vad som får sägas i TV och radio, särskilt i public service-kanalerna. Tidningar är relativt fria, för de behöver inte underkasta sig något annat än reglerna för eventuella bidrag de är beroende av. Internet är det bästa exemplet på fri media som svenskarna har tillgång till. Nej. Nyheter och reportage måste välja ett narrativ, och svensk public service uppfattas i högre utsträckning som objektiva av vänsterväljare än av högerväljare, vilket rimmar med hur deras personal röstar. Det här märks på hur man beskriver sina egna politiker och hur man beskriver oppositionen. Till exempel har Sveriges Radio gått ut med en fabricerad nyhet som handlar om att Kristdemokraternas partiledare vill att polisen ska jaga muslimer med pistol. Nej, objektivitet kan endast uppnås om marknaden släpps fri, så att vi får utrymme för flera nyhetsredaktioner med flera narrativ som tävlar om att leverera kvalitet. Det är bra för demokratin om fler infallsvinklar finns att tillgå, därför bör inte staten ta upp en viktig plats på mediamarknaden.